Hej kringläsare, vi är inne och kollar en leksaksaffär. Det är lite tid att slå ihjäl. Och jag kommer ihåg när man var liten att Barbie hade inte så mycket tillbehör, men nu har hon verkligen liksom sett till det. Här är en Barbie som har en datahörna. Och hon har en skrivare. Där. Hon har en mus till och med. Tangentbord. Gosedjur. Det är liksom data-Barbie. Det här är jag, till och med skivor, ja. Ska vi... webcam. Och webcam, ser ni? Du måste den Barbien, ja. Här har vi en annan Barbie som har telefon, iPod-högtalare, laptop och lite mys. Den här tjejen, hon är väldigt teknisk. Hon har stereor i byrån, stereor i soffan. Hon har någon Gameboy. Det är så GameShare. GameShare. Hon har widescreen TV, TV-TV. PlayStation-kontroller. PlayStation-kontroller. Och sen tänkte jag bara visa här uppe vad vi hittade för olika Barbie. Vi hittar måla klänning Barbie, parfym Barbie, nagel Barbie. Chiro hittade någon supporter Barbie här. Reporter Barbie. Oj. Bra, tack Aslin. Som har kamera och allting. Och den som vi faktiskt gillade bäst av alla Barbiesarna, det var den här. Hon tar hand om hundar. Och sen, vad gick fel? Det här är alltså killar. Är det killar? Eller är det transvestiter? Vad står det att det är på? Det står Ken. Ken har väldigt mycket eyeliner. Ken har väldigt mycket mascara. Sen har vi någon bredvid då? Sen har vi Ken. Ja, där är också Ken. Fast brunhåriga Ken. Mm. Alltså, var det värre på den blonda, var det inte det? Jo, men kolla honom nära här. Du vet, hans ögonfransar där nere. Jo, det är inte att leka med. Kolla skillnaden på dem. Du vet, han har liksom riktig eyeliner upp på kanten, alltså kattsminkning. Och sen har vi tjockis Ken som har ätit för mycket. Ja, det var allt för oss.